till Karesuando i maj månad. Nyt inte datorn i maj månad, men jag kört, det var tungskade så efter var någon 5-6 timmar till Karesuando med det. Och kom tidigt på morgonen dit och var på svensk sida och hämtade motorn som jag skulle hämta. Och kom tillbaka så får jag höra på radion att det ska bli mildväder för eftermiddagen. Och då trodde jag måste starta hemöver Menka. Och nådde på norsk sida för det blev så blöt att jag inte kom längre. En plats som heter Sirra. Där har varit statens källshuvud hela tiden. Men jag var så ung. Jag var rädd för spökelser och trodde inte att gå i hytta. Så jag la mig på restaurang och låg på vagnen och ja, och när det då vaknade så var det bara och samla. Det var ju mycket en törrväder, de hade ju kommit till vinter där. Och lagade värme och kokte kaffe och spist. Jag var lite bedrövad när jag skulle komma den här restbiten. Det är ju ganska, det är mycket över 1 mil till Kalanito. Men jag startade och det var ju, själva vägen var inte så blöt att så bärten och städen i vart fall. Ja, och så körde cirka 1 kilometer så kom jag på färsk spår. Det var renflocken som hade varit rummat bort och avdöde Nils Johan och Nils Kain och hade varit och hämtat den där. Så där blev det ju färsk väg igen. Så det var lite lättare, men ändå tycker köra till Kalanito. Så jag måste kryssa Roggelvoppa och komma över. Och kom helt fram till nabohuset där. Han var så heldig, där hade strömmen snudde en islacka. Så nådde rätt över här på nedsidan med den här. Så jag körde till den broa över. När jag kom på den här sidan så startade den vidare. Så jag hade lite hall med mig. Ja, i 750 var det ju mycket från Daos. Det var, men i den tiden var det isflackor som dämmade upp. Och den var ju så stark att du kunde tryggt köra över älva med regn och allt. Och det var ju tjockis. Och men det kunde självklart vara fara för det. Det vet inte om du vet den här platsen, vägen går över nu, vintervägen. Den blev ryddad med snö helt. Så där gick isen över den här och tog all träna med sig som var det. Och där är vinterväg den dag idag. Ja, jag hade sagt att det var ju stor isgång då, och då var det ju den gammaldags isen som kunde vara där regnvägen var, kunde vara över 1 meter, mycket över 1 meter tjock. Och du vet, det blev ju, det tinte ju ganska fort så isen lyftade sig upp. Och det var både till nytta och nytta. Så här på nedsidan dammen snudde en sån lång isflak på Tvärra. Och där körde jag över älvisen som var snudd på Tvärra på älva. Och kom om natten hem. Det är helt förfärligt. Så i världen kommer du hem nu. Så det har nog varit trasigt. Och samtidigt blev isen lyftad upp på det här kundplatsen. Så som alla Kalanito och Kurtukaino.
Så där ble isen løftet med sten og alt. Og når det ble dammet opp her på nedsida, så snødde alt det her og kom på jorda. Og der ble det liggende stille tint. Så er det mye arbeid å få steinene vekk fra jorda. Ja, det var jo mye vann i år òg, men i 68 var det atskillig mer. Og jeg husker ikke i 57 hvor mye det var, men da var det jo gammeldags is som var like sterk som ståldrager. Og da var det i 57, vil jeg huske, årstallet. Da var det 2 hus som ble oversvømt. Helt til vinduet. Stolene og sengen, de bare fløt i huset inne. Og det måtte flyttes. Ja, så det har nok vært mange. Og jeg husker ikke årstallet når til Sukkervika gikk i Nordreisa. Det var også ganske trasig å høre. Og det hele bakken begynte å flytte nedover med hus og fjøs og alt. Med dyrene i grisene bare fløt i sjøen. Men ingen kunne berge dem.